Det här förändrar allt. Tidigare handlade det att sälja teknik om fysiska produkter. Idag vill kunder ha mer och mer av molnet. Du behöver hjälpa dina kunder att anpassa sig, att gå över till molnlösningar, förändra din marknadsföring, hur du säljer och utbildar, förändra hur du stöttar dem, förändra hur du hanterar dina affärsrelationer. Förändra för att nyttja molnets affärsmöjligheter och potential. I förändringens tid behöver du en hjälpande hand att omfamna det nya. Vi är Ingram Micro. Vi finns här för dig. Tack vare de nätverk och relationer vi byggt upp som världens största teknologidistributör har vi redan gjort jobbet åt dig och utvecklat en molntjänstportfölj i världsklass. Vårt molnteam har jobbat med det ända sedan 2006. Vi vet att alla vill ha olika molntjänster. Därför har vi fler än 200 du helt enkelt kan erbjuda dina kunder. För att göra det ännu lättare kan du på vår marknadsplats enkelt skapa och erbjuda molntjänster till dina användare utan att behöva gå till olika hemsidor eller ringa telefonsamtal. Då teknologi inte löser sina egna problem erbjuder vi en Cloud Ignite-tjänst som ger dig stöd vid migrering och har komma igång hjälp. Det är inte bara enkelt och kraftfullt, det är lönsamt. Genom Cloud Elevate belönar vi dig allt eftersom affärerna växer. Molnet medför en ny era för återförsäljare och Ingram Micro är här för att hjälpa dig välkomna den nya tiden. Erbjud molnet som en produkt, ett kontrakt och genom en pålitlig partner. För att få reda på mer om hur återförsäljare lyckas i molnet, gå till ingrammicrocloud.se.